Vi kör på en liten hemtis. Nu är det mycket som har tagit slut alltså. Så, nu är det dags att spela in. Hemtis är ju skönhetskräp som har tagit slut under månaden. Och nu på slutet tog det slut massa produkter. Och det kommer att bli bara kort. Om jag tyckte om dem. Eller inte, ungefär. Och alla produkter jag pratar om länkar jag i beskrivningen. Ifall ni vill kika närmare på dem. Så, vi kör på. Jag börjar med en liten handtvål från Idavari. Luktar fantastiskt gott och man känner sig mjuk och härlig. Så skulle jag absolut kunna tänka mig att köpa igen. Sen har jag ett balsam. Det är inte slut helt. Jag hällde i min andra flaska med att ta med den ändå. Det är Deep Cleansing Conditioner för typ fet hårbotten och fett hår. Luktar ganska gott, men jag vet inte, det kändes lite konstigt i håret så här när jag hade den i. Men lite uttorkande på något vis. Och då tänkte jag, då blandar jag lite. Men köpte på Lyko. Inte igen. Den här såg ni i mitt badrum häromdagen. Lilla Nope Forest Elixir. Den har tagit slut nu. Så jag fick det hemskickat. Helt okej, man känner sig återfuktad och sådär. Men just det här grus, eller det är inte grus, men det blir några svarta partiklar. Så då går den lite bort för mig. Det är för det, man ser ju den när man typ tar på primer och foundation och sådär. Så det är synd. Men så är det. Så inte igen. Så alldeles precis nu idag, nyss, så har Makeup Meccas lilla concealer tagit slut. Luktar man helt okej, men jag tror inte jag skulle köpa den igen. Det är nog på grund av doften. Och så lilla serumet från Inkylist. Var också med i serien i mitt badrum. Men då jag ska sänka lite så. Så där kanske jag slipper sträcka mig. Helt okej. Som sagt, jag blir bättre och bättre i huden hela tiden. Så det är lite svårt att avgöra just nu om en produkt är bra. Utan nu är allting bra för att det håller på att bli bättre. Men helt okej. Och så en handkräm från Aveeno. Tyckt jättebra om. Den är liksom, den är inte, det är för jättetorra händer, men den är inte fet. Så här som, alltså riktigt balm så här, utan en lotion och jättehärlig, man känner sig mjukt, den går in fort och ja, jättebra. Sen håller jag på att gå igenom lite prover nu då, för jag såg att jag hade väldigt mycket och man kan ju faktiskt använda dem också. Så det här är väl ett från Estée Lauder, det är väl serum. Night Advanced Night Repair. Och ja, jag hade den två dagar eller två kvällar, så jag kan väl inte säga så mycket, men egentligen. Och jag tänkte jag visa. Sen har jag gjort slut på ett torrschampo från L'Oreal Elvital. Tyckte faktiskt ganska bra om den här. Räckte länge. Det var inte så här textur. Ändå. Och kostar inte så mycket. Lättillgängligt. Och så har jag slut på en sån här förpackning med ampuller. Från Babour. Också helt okej. Jag använder det inte 7 dagar i sträck. Det har varit lite så här varannan då. Men ja. Det är svårt med hudvården nu. Eftersom det känns som att allt är okej. Men jag känner ju om jag verkligen inte tycker om det, så är det ju. Men så har jag slut på en till handkräm från Catrice. Med sött doft. Men Nalle Puh, det luktar sött och gott. Och
Det var väl ingen så här wow, men det var trevligt. Så jag gjorde slut på ett värmeskydd ifrån Hair Imbalance by Only Bio. Och de finns på Lyko. Jag vet inte om det är från Polen. Jag vet inte, det står på det språket. Det är lite synd, för jag liksom vill läsa lite mer om produkterna. Men på Lyko då står det ingenting. Jag har deras hårolja nu igång. Och tycker bra om. Och det är liksom, alltså de var inte dyra. Så jag vill veta mer. Så jag gör slut på ett ansiktsvatten från The Origins. Ja, helt okej, men jag gillar inte doften. Så doften går bort för mig, men ja, helt okej. Och jag köpte ju en sån här förpackning, ja, presentförpackning med den här lilla bambam-saken. Eller ja, det är inte bambam-creamen, men det är tvålen. Och luktar ju sjukt gott. Och man blir ju jättelen och mjuk. Så skulle jag absolut kunna köpa igen. Jag vill prova fler, alltså dofter från märket och fler produkter såklart. Och så kommer jag att tjata med min jäkla deo. Jag köper ingen annan. Olika dofter. Bara, så det går runt. Nej, men de här passar mig perfekt. Det är bara en som jag inte tål. Den kliar och gör ont under armarna. Men jag kommer inte ihåg vilken det var. Men ja. Så de här använder jag jämt. Så de kommer ni få se hela tiden. Jag gör slut på Barbarias body cream. Och det var de här som, gud, alltså jag köpte ju 3 stycken var det i början på förra året, tror jag. De är riktigt skitlänge. Men det är ju en 400 ml flaska. Och det här var den doften som jag tyckte om minst. Den luktade gott, men jag tyckte minst om det. Men helt okej. Mjukgörande kräm. Och så har min lilla balmet från Smutty tagit slut. Tyckte jättebra om. Tyckte jättebra om. Så jag har varit lite sorgsen när det tog slut. Skulle absolut kunna köpa igen. Ta bort allt. Ingen hinna. Man behöver lite. Toppen. Och så har ett litet puder tagit slut. Från Lottie London. Ja, nu såg jag att det var lite kvar. Ja, men skitsamma. Jag har massa puder. Ja. Helt okej. Jag brukar ta... Nu har jag en extremt matt foundation på mig, så nu behöver jag absolut ingen puder. Men ja, har fungerat bra. Men jag har en favorit igång nu. Det kom, jag tror jag ska göra en liten månadens sminkfavoriter. Funderar jag på. Nu kommer vi in på lite prover igen. Jag fick ju hem från Kerastas. Och då är det ett sånt här för-shampoo och sen shampoo. Det här för-shampoot upplevde jag att det kändes torrt och strävt i håret. Och det andra var helt okej. Men ja, man lär ju testa fler gånger för att få en hel bild. Och så en liten prov. Kroppslotion från Aveeno igen då. Ja, den här räckte väl till 2 ben. Men ja, av det lilla första intrycket jag upplevde så kändes den väldigt behaglig. Och jag har varit väldigt mjuk. Och jag är väldigt nyfiken på Aveeno som märke. Så jag ska nog testa lite mer. Nu kommer det ögonmask. Då är det från Essence. Den här drakkollektionen. Jag har ju provat Essence ögonmasker några gånger.
och tyckte bra om. Det enda är att de är så tjocka. Men de sitter där och ska ha kylande och man känner sig väldigt återfuktad. Nu har vi en mask från Makeup Mecca. Ja, jag gillar inte att masken är svart och själva materialet. Men ja, och sen om den är mattifying och sånt där tänkte jag liksom aldrig på. Men ja, en mjuk, återfuktande och härlig ändå liksom. Det är en helt okej mask. Och så köpte jag ju de här på normal. På normal förut. Och det är Pure & Cares masker i niacinamid och hyaluronic acid. Det dåliga med de här, det är att man ska ha dem på och vara 30 minuter. Ja, 30 minuter. Sen ska man skölja av. Det var lite dåligt. Men efter 30 minuter var man ju helt torr i ansiktet. Man fick knappt av lappen. Eller, ja. Så, men nu har jag provat dem och jag tror jag väljer andra för det faktiskt. Ja. Det var i alla fall alla månadens empties. Var det? Det var några stycken. Vi får se hur många det blir till nästa månad. Vi får se. Men tack för att du tittade. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!